Hej alla vänner, förlåt om det ekar här inne, men det är först som ett badrum och jag har inte någon bra plats att filma på just nu, så sorry. Men idag hade jag tänkt att jag skulle ta en liten storytime om vad som hände för 2 eller 3 dagar sedan. Så här var det. På lördagnatten, eller på lördagkvällen när jag gick och la mig, så hade jag ungefär 36 prenumeranter. Eller ungefär, jag hade exakt 36 prenumeranter för jag höll koll på det, okej? Okay? Och sen på söndagmorgonen så bara helt plötsligt så vaknade jag av min mobil. Jag bara, fan, håll käften. Försvinn, jag vill inte vakna. Så bara la jag mot sidan och somnade om. Och sen när mitt alarm gick så kollade jag på min mobil och bara, åh. Så hade jag så här asmånga noteringar från YouTube. Jag bara, what the fuck, vad har hänt? Och så vet så ser man inte riktigt, för när man precis har vaknat så har man typ så här ett långt, eller vad heter det? Man har typ så här vätska över hela ögonen som en stor hinna, så man ser ingenting. Så jag får typ panik. Jag bara, vad fan är det som har hänt? Jag har jättemånga notiser från YouTube. I vanliga fall så brukar jag bara ha typ notiser från Expressen och Aftonbladet när jag vaknar. Because I'm a basic bitch. Men i alla fall så hade jag massa notiser från YouTube. Och jag bara, helvete. Och så ser jag att någon har kommenterat på min kanal bara, Helene Tomarsgården har nämnt din vlogg, Helene Tomarsgården har nämnt din vlogg. Jag bara började freaka ut. Alltså jag blev så galen. Så jag öppnar Helene Tomarsgårdens kanal, går in på hennes senaste vlogg. Och så kollar igenom hela den. Jag bara, hon säger ingenting. Men så var det slutet. Så säger hon så många fina saker om mig. Hon säger typ bara, hon har så fint leende. Och han lägger upp så bra videos, bla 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 bla. Jag blev så himla glad. Jag blev typ så tårögd, jag började nästan gråta. Och så ser jag att jättemånga börjar kommentera min kanal och till slut så har jag så här typ 300 följare, 400 följare, 500 följare och nu har jag 1400 prenumeranter. What the fuck? Hallå, vad hände? Jag vill bara säga tack så jättemycket till alla er som prenumererar och tack så jättemycket till Helene Tomarsgården för att du nämnde mig i din blogg. Och det är så himla coolt, alltså det känns så speciellt att Helene Tomarsgården som har närmare 150,000 subscribers, hon gillar mig, alltså det känns så, och jag liksom älskar hennes innehåll och hon gillar mitt innehåll, då blir jag såhär bara, what the fuck, nej. Så jag vill bara säga tack så jättemycket till alla er som prenumererar på min kanal, jag är så himla överlycklig på riktigt, ni kanske inte ser det på mig, jag kanske inte ser så jävla glad, men jag har varit glad i typ 3 dagar konstant, på riktigt. Så tack. Sen har jag också tänkt att fråga er en sak, egentligen ska jag lägga upp en hål idag, eller en haul, vad säger man, en haul. Men jag vet inte riktigt om, alltså, är det eftertraktat att kolla på? Jag är ju en kille som provar killkläder, i vanliga fall så är det tjejer som provar tjejkläder. Jag har liksom aldrig sett riktigt någon kille som gör hauls. Hade det varit kul att kolla på, i sådana fall så får ni gärna kommentera det. I nästa video hade jag tänkt att jag skulle göra en Q&A. Och då vill jag att ni ska kommentera lite saker, lite saker, lite frågor. Hallå, Q&A, ja, okej, bra. Nej, men ni får jättegärna skicka lite frågor i kommentarsfältet. Eller så kan ni gärna följa mig på Instagram. Jag heter Eskil Granstar. Det var egentligen allt jag ville säga i den här videon. Som sagt, jag skulle ju filmat en haul. Men ni får jättegärna kommentera också om ni tycker det är en bra idé. För annars är det en idé att man gör sånt, liksom. Okej, bra. Hej då.